Jag har haft ett par bra frisparkslägen. Stolpträff den närmaste Elfsborg har kommit. Han har varit väldigt bra. Big last. Klarar han det här också? Lasse Nilsson får perfekt träff på en perfekt slagen frispark från Andreas Klarström. Och Elfsborg får sitt livsviktiga mål. Last klarar inte den. Nej, det är inte mycket att göra åt den nicken. Fantastiskt bra nick och än en gång bra rörelse från Lasse Nilsson. Han fortsätter att röra på sig och ja, jättebra avslut.